Anna Bok blev känd för svenska folket på 80-talet, när hon framförde låten ABC i Melodifestivalen. Därefter har sångerskan deltagit i tävlingen flera gånger, släppt många låtar och även varit med i otaliga tv-program. Men alla hyllade inte hennes framgångar. Enligt Anna fanns det de som var missundsamma och skrev elaka saker om hennes kropp och vikt. Anna Bok har flera gånger rutit till om elaka kommentarer som hon har fått genom åren. Men i ett nytt inlägg på Instagram är det en uppgiven Anna som frågar när hon ska duga, efter ytterligare ett personpåhopp. En person skrev nyligen till mig att jag var patetisk som lekte att jag var 25, 25. Skulle jag vilja vara 25 år igen? Låt mig då meddela sanningen, nej det vill jag inte, skriver sångerskan och poängterar att hon är nöjd med sitt liv, sin kropp och sin ålder. Vidare uttrycker sångerskan oro över det hårda klimatet i dagens sociala mediesamhälle. Dagens samhälle är för hårt, sociala mediesamhället är olidligt hårt, om något är allvarligt fel. Ingen människa förtjänar hat eller att bli baktalad. Alla får tycka som de vill, men man får faktiskt inte skriva vad som helst eller är jag fel ute då? Mobbningen av min person är ett faktum och har så varit i alla fall i hela mitt 38-åriga offentliga liv. Hon betonar ändå att syftet med inlägget inte är att få andra att tycka synd om henne, utan att alla faktiskt förtjänar mänsklig respekt. Man kan inte bli älskad av alla, det är inte mitt mål eller syftet med livet. Men jag vill slippa bli misshandlad av främlingar, deras lögner, förvridna sanningar om min person, skriver hon. Thank you.